alltså förflytta pingpongbollarna från en hage till en annan. Man fick bara nudda bollarna och hagarna med då basketbollen, garnet eller sitt vänstra lillfinger. Mm, det kan verka lite begränsat, men ni vet hur det är nu. Den är uppfinningarnas moder. Mm, det skulle man ju kunna tro. Ja. Vi börjar med att kolla på Kristoffer, Kejo och Henrik. Mm. Mm. Varför har du den där? Din lövblås? Ja. Ja, får man använda den? Eller är det... Nej, det... Ja, man får... du frågar snällt. Kan jag använda lövblåsen? Herr Sundin. Det går bra. Ja. Det går bra. Det här var ju... Det här var ju... Den här hagen, ja. Och till den andra hagen, ja. Nej. Det var nästan en. Tyst med dig nu. Vad håller du för något? Lövblås, sax. Nej, nej, nej. Det blir svårt i nedförsbacken, va? Jag testar. Ja. Ja. Jag tror ändå jag har den här. Jag tror metoden här är bra. Ja, den har ju funkat ganska bra. Hjälp, nu kommer han med tre. Två i garn och där stack den, ja. Okej. En och en halv minut kvar. Jaha! Du har egentligen bara nedförsbacken kvar. Jag hatar dig. Jäklar, ibland får man till det bara. Jag vet! Fem, fyra, tre, två, ett. Och noll. 13. Ja, bra gjort. Oh, ja, det vet jag inte, men det kan det vara. Men det här är ju... då ska vi... Nej. Där är vi igen. Men det här är ju för långsamt tempo. Men se, kanske. Du får bara nudda pingpongbollarna och pingponghagen. Men då kan ju andra människor hjälpa. Ja. Får de röra pingpongbollarna? Måste ju. Kan jag be någon om hjälp? Ja, det går väl bra. Kan ni hjälpa mig att bära lite bollar? Nej, tack. Nej, tack. Skulle du vilja hjälpa mig med en grej? Ja. Lyfta upp lite pingpongbollar i den här korgen. Snabbt, eller? Ja. Nej. Nej. Åh, oh, vad snällt. Här. Oj! Nu rann det iväg några. Jaha, du. Jag kan ändå inte. Du är lite slarvig kanske. Här kommer man. Hej, hej. Får jag slå från dig en hjälpstund? Så bra. Om du tar av dig din keps. Räcker det nu? Gärna lite till om det går. Ja. Så det där räcker jättebra. Tack så jättemycket. Vad ska jag göra? Du ska ta ping på bollar. Lägga i din keps. Och nu är det bråttom som fan. Bara ta. Ursäkta, skulle du vilja hjälpa mig med en grej? Lyfta över de här pingpongbollarna i den här hagen utan att de rinner iväg. Tack så jättemycket, du är fantastisk. 30 sekunder kvar. Vad ska jag göra nu då? Ingenting, ska bara vänta mig. Han lämnar, han kommer med kepsen. 3, 2, 1, 0. Tack, Jibs, ha en bra dag. Klar! Bra jobbat. Tack! Bra jobbat, kom, går vi... Ja, okej. Okay. Går du räkna här?